rakt dra maskiner här mitt i guldkåringsvägen. Det är ungefär helt fel stor och går mitt över där så tunneln blir. Men då tunneln, han blir ju en 17-18 meter under där här oftast maskiner står. Jag ser nog grävan. Ja, det är guldkåringsvägen som är i skuppan nu. Med asfalt och jag tror det är alltså de gravar sig ner på här då, så att borriggen ska kunna stå här och borra skråstag in i källor, in under huset här. Det rör huset bak mig. Och det är kallt idag också, där nere på vagnen, där är det ju bråstryck nere på vagnsvattnet. Gjort 15 grader kallt. Och snart jul. Jag är då sist dag och fredagen är då julafton. Står upp i den här gangvägen jag lagar till, kloss upp till husväggen här. Så att fotgängare ska kunna passera tryck. Det står upp på den, så jag kommer ju ganska närmare det som jobbar här också.